God morgon, kära LinkedIn-nätverk. Jag tänkte jag skulle addera lite input på den här dialogen kring omgiven av idioter och kritiken som nu växer av alla med lite åsikter. Och det är väl befogat på sina håll, det kan jag tycka. Och det är ju som allt annat som dras till sin spets när man ska tolka, när det är fritt att tolka. Kort och gott, om hela den metodiken som det pratas om är ju inte faktabaserat eller vetenskapligt baserad. men för det betyder det att det inte fungerar. Om du får ett verktyg som säkerställer att du tänker till exempel 2 gånger innan du har ett möte, innan du går ut på ett kundmöte och när du träffar en person, eller om det här och det säkerställer rättare sagt att du tänker till på hur du ska tala, på vilket sätt du behöver artikulera dig för att enklast nå fram med ditt budskap, ja, men då kan du väl kalla det vad du vill. Jag har själv stött på det där med färger sedan 2004, och det jag tycker är lite komiskt, det är ju att problemet med alla de här böckerna som kommer ut och når mainstream, i mitt perspektiv i alla fall, det är att plötsligt blir alla experter, plötsligt så får alla svart bälte för de har läst en bok. Men det är ju lite skolsyndromet överlag, kan jag tycka, att så fort vi läser någonting, ja, men då kan vi det. Men jag säger så här, jobba med det i 500 timmar, sitt i 500 möten plus, och sen säg till mig att du inte fick det att fungera. Då köper jag det rakt av. Ännu mer komiskt är ju också att det är ju faktiskt ni som rynkar på näsan allra mest, som faktiskt är de som det är lättast för mig att tänka, till exempel då, man lägger er i det blåa och gröna facket då, enligt den här boken. Men vi kan väl kalla det vad som helst, kalla det grekiska och japanska. Vad det får mig att förstå det är att jag kan inte sitta där och prata engelska med någon som bara förstår grekiska. Det är väl inte konstigare än så. Jag kan peka på massor, och bokstavligen massor av affärer som har blivit av. Så det är möten som har blivit väldigt bra på grund av att jag själv som en väldigt, vad ska man säga, känslostyrd, extrovert person som gillar att ja, ha mycket energi i ett möte och så vidare. Det har fått mig att tänka till ibland att okej, här är det faktiskt så att här behöver jag hålla det kort och koncist. Jag behöver tänka på vad jag säger. Jag kan inte sväva ut allt för mycket. Ja, men lite sådana saker. Och jag vet inte hur många gånger det har faktiskt gjort att affärsrelationer som kanske utan det tänket inte hade varit möjliga, blivit möjliga. Så att rata hela den här bara för att någon säger att den inte är vetenskapligt bevisad. Ja, men det är lite som att för 500 år sedan då hävdade alla att jorden var platt, åtminstone de lärda. Kom ihåg det, det behöver inte alltid vara så. EQ är en annan del som jag ser att vissa fullständigt säger att men det där är humbug, det där finns ingen vetenskapligt bevis på. Nej, det gör det inte. Men jag kan ta den matchen när ni vill, och så kan vi ta den diskussionen också. Ta det med en nypa salt, kalla det vad ni vill. Det fungerar. Fungerar det inte för dig så tror jag inte du har försökt. Det är väldigt enkelt så. Men bara för att du har läst boken så betyder det inte att du har fått ett svart bälte. Så back to basic. Allting handlar om erfarenhet i slutändan. Ha det bra nu. Hej hej.